Försiktig. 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 Form. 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 Bättre. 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 Läsa. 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 Dålig. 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 Fröken. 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 Mening. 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 Populär. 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 Så. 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 Kapten. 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 Försiktig. Försiktig. Form. Form. Bättre. Bättre. Läsa. Läsa. Dålig. Dålig. Fröken. Fröken. Mening. Mening. Populär. Populär. Så. Så. Kapten. Kapten. Bad. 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 Bubbla. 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 Utbyta. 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 Trevlig. Trevlig. Trevlig.
Trevlig. Smärta. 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 Mest. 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 Omfattande. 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 Universitet. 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 Innehålla. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Bad. Bad. Bubbla. Bubbla. Utbyta. Utbyta. Trevlig. Trevlig. Smärta. Smärta. Mest. Mest. Omfattande. Omfattande. Universitet. Universitet. Innehålla. Innehålla. Dela med sig. Dela med sig. Sopa. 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 Nämna. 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 Högljudd. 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 Tillförsel. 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 Ingång. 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 Mäta. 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 Högskola. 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 Bära. Bära.
Bära. Bära. Tallrik. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Sopa. Sopa. Nämna. Nämna. Högljudd. Högljudd. Tillförsel. Tillförsel. Ingång. Ingång. Mäta. Mäta. Högskola. Högskola. Bära. Bära. Tallrik. Tallrik. Vem som helst. Vem som helst. Ängel. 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 Ont. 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 Komisk. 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 Blockera. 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 Glans. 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 Gym. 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 Tillhöra. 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 Olika. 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 Yr. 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 Sitta. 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 Ängel. Ängel. Ont. Ont. Komisk.
Komisk. Blockera. Blockera. Glans. Glans. Gym. Gym. Tillhöra. Tillhöra. Olika. Olika. Yr. Yr. Sitta. Sitta. Nervös. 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 Försäljning. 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 Mål. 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 Förvirra. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Förlåta. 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 Lyssna. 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 Sätt. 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 Riva. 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 Repa. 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 Nervös. Nervös. Försäljning. Försäljning. Mål. Mål. Förvirra. Förvirra. Gifta sig. Gifta sig. Förlåta. Förlåta. Lyssna. Lyssna. Sätt. Sätt. Riva. Riva. Repa. Repa.
Tråkig. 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 Krypa. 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 Rymden. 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 Olycka. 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 Kasta. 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 Segla. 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 Tro. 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 Makt. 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 Dinosaurie. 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 Examen. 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 Tråkig. Tråkig. Krypa. Krypa. Rymden. Rymden. Olycka. Olycka. Kasta. Kasta. Segla. Segla. Tro. Tro. Makt. Makt. Dinosaurie. Dinosaurie. Examen. Examen. Åttonde. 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 Rulla. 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 Detta. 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 Bli. Bli. Bli.
bli solig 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 önskan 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 ung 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 växa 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 helikopter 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 åttonde åttonde rulla rulla detta detta bli bli solig solig önskan önskan ung ung växa växa trött trött helikopter helikopter krona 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 rik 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 lämna tillbaka lämna tillbaka lämna tillbaka lämna tillbaka rädsla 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 offentlig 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 sådan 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 hav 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 burk burk
Burk. Burk. Spindel. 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 Datum. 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 Krona. Krona. Rik. Rik. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Rädsla. Rädsla. Offentlig. Offentlig. Sådan. Sådan. Hav. Hav. Burk. Burk. Spindel. Spindel. Datum. Datum. Sjukhus. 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 Gåva. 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 Kattunge. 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 Garderob. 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 Förtroende. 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 Sinne. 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 Vissa. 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 Varje. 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 Marknadsföra. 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 Sjukhus. Sjukhus. Gåva. Gåva. Kattunge.
Kattunge. Garderob. Garderob. Förtroende. Förtroende. Sinne. Sinne. Vissa. Vissa. Varje. Varje. Marknadsföra. Marknadsföra. Nästuk. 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 Samla. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Snabbt. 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 Perubert. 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 Verklig. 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 Vägra. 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 Skapa. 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 Choklad. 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 Mitten. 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 Nästuk. Nästuk. Samla. Samla. Tecknad serie. Tecknad serie. Snabbt. Snabbt. Perubert. Perubert. Verklig. Verklig. Vägra. Vägra. Skapa. Skapa. Choklad. Choklad. Mitten. Mitten.
Tung. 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 Kort. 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 Skjuta. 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 Snart. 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 Kust. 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 Maj. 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 Viktig. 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 Spara. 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 Tjäna. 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 Kopia. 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 Tung. Tung. Kort. Kort. Skjuta. Skjuta. Snart. Snart. Kust. Kust. Maj. Maj. Viktig. Viktig. Spara. Spara. Tjäna. Tjäna. Kopia. Kopia. Ganska. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Inuti. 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 Lopp. Lopp. Lopp.
Lopp. Vetenskap. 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 Vår. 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 Rusa. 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 Blod. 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 Jordnöt. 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 Granne. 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 Ganska. Ganska. Om inte att göra. Om inte att göra. Inuti. Inuti. Lopp. Lopp. Vetenskap. Vetenskap. Vår. Vår. Rusa. Rusa. Blod. Blod. Jordnöt. Jordnöt. Granne. Granne. Öva. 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 För. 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 Sjätte. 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 Skynda. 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 Bredvid. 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 Historia. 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 Vilja. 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 Dikt. Dikt.
Dikt. Dikt. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skatt. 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 Öva. Öva. För. För. Sjätte. Sjätte. Skynda. Skynda. Bredvid. Bredvid. Historia. Historia. Vilja. Vilja. Dikt. Dikt. Skaffa sig. Skaffa sig. Skatt. Skatt. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Vänta. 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 Himmel. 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 Ambulans. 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 Par. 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 Också. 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 Fylla. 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 Generad. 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 Hårkan. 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 Tur. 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 Känna till. Känna till. Vänta. Vänta. Himmel.
Himmel. Ambulans. Ambulans. Par. Par. Också. Också. Fylla. Fylla. Generad. Generad. Hårkan. Hårkan. Tur. Tur. Äventyr. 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 Vård. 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 Maskin. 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 By. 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 Fjärdedel. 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 Steg. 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 Kära. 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 Undra. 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 Excitera. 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 Spridning. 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 Äventyr. Äventyr. Vård. Vård. Maskin. Maskin. By. By. Fjärdedel. Fjärdedel. Steg. Steg. Kära. Kära. Undra. Undra. Excitera. Excitera. Spridning. Spridning.
Tur. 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 Ofta. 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 Hylla. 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 Övergångsställe. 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 Berättelse. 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 Huvudvärk. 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 Matvaror. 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 Metall. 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 Blyg. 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 Packa. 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 Tur. Tur. Ofta. Ofta. Hylla. Hylla. Övergångsställe. Övergångsställe. Berättelse. Berättelse. Huvudvärk. Huvudvärk. Matvaror. Matvaror. Metall. Metall. Blyg. Blyg. Packa. Packa. Kvalitet. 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 Hoppa. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Korrekt. Korrekt. Korrekt.
Korrekt. Om. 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 Redan. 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 Utländsk. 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 Flitig. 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 Rädd. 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 Svår. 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 Kvalitet. Kvalitet. Hoppa. Hoppa. Snälla du. Snälla du. Korrekt. Korrekt. Om. Om. Redan. Redan. Utländsk. Utländsk. Flitig. Flitig. Rädd. Rädd. Svår. Svår. Önskar. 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 Insekt. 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 Ignorera. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Fixera. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Marsch. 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 Varg. Varg.
Varg. Varg. Motsatt. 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 Unge. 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 Önskar. Önskar. Insekt. Insekt. Ignorera. Ignorera. Stiga på. Stiga på. Fixera. Fixera. Hålla med. Hålla med. Marsch. Marsch. Varg. Varg. Motsatt. Motsatt. Unge. Unge. Pris. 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 Blåsa. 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 Förstå. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Stånd. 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 Vaken. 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 Klass. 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 Tå. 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 Djungel. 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 Damm. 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 Pris. Pris. Blåsa. Blåsa. Förstå.
Förstå. Ha sönder. Ha sönder. Stånd. Stånd. Vaken. Vaken. Klass. Klass. Tå. Tå. Djungel. Djungel. Damm. Damm. Genom. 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 Eftersom. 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 Flytta. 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 Ytterligare. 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 Annorlunda. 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 Välja. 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 Huvudstaden. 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 Bit. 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 Som. Sjö. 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 Genom. Genom. Eftersom. Eftersom. Flytta. Flytta. Ytterligare. Ytterligare. Annorlunda. Annorlunda. Välja. Välja. Huvudstaden. Huvudstaden. Bit. Bit. Som. Sjö. Sjö.
Endast. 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 Fack. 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 Strand. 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 Aldrig. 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 Billig. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Mellan. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Klot. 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 Ordbok. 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 Endast. Endast. Fack. Fack. Strand. Strand. Aldrig. Aldrig. Billig. Billig. Glömma bort. Glömma bort. Mellan. Mellan. Ha på sig. Ha på sig. Klot. Klot. Ordbok. Ordbok. Sylt. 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 Någonsin. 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 Förmån. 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 Halv. Halv. Halv.
halv teater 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 skörda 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 orsak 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 verka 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 dessa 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 låta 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 sylt sylt någonsin någonsin förmån förmån halv halv teater teater skörda skörda orsak orsak verka verka dessa dessa låta låta bakom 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 storlek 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 följ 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 privat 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 ljuv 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 dagligen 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 tillåta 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 badrum badrum
Badrum. Badrum. Postkontor. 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 Ensam. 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 Bakom. Bakom. Storlek. Storlek. Följ. Följ. Privat. Privat. Ljuv. Ljuv. Dagligen. Dagligen. Tillåta. Tillåta. Badrum. Badrum. Postkontor. Postkontor. Ensam. Ensam. Film. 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 Både. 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 Problem. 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 Låna. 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 Värdefulla. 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 Bita. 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 Fred. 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 Fly. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Hitta. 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 Film. Film. Både. Både. Problem.
problem, låna, låna, värdefulla, värdefulla, bita, bita, fred, fred, fly, fly, lägga märke till, lägga märke till, hitta, hitta, magont, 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 användbar, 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 gräs, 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 feber, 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 få, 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 skillnad, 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 grotta, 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 hammare, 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 strejk, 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 magont, magont, användbar, användbar, gräs, gräs, feber, feber, få, få, skillnad, skillnad, grotta, grotta, hammare, hammare, ö, strejk, strejk,
Medicin. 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 Utanför. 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 Hantera. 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 Hosta. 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 Under. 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 Arbete. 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 Kinesisk. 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 Högt. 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 Säga. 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 Trubbig. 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 Medicin. Medicin. Utanför. Utanför. Hantera. Hantera. Hosta. Hosta. Under. Under. Arbete. Arbete. Kinesisk. Kinesisk. Högt. Högt. Säga. Säga. Trubbig. Trubbig. Måste. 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 Vad. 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 Dåtid. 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 Tror. Tror. Tror.
Tror. Även. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Skylt. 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 Lyckönskan. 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 Dra. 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 Höra. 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 Måste. Måste. Vad. Vad. Dåtid. Dåtid. Tror. Tror. Även. Även. I alla fall. I alla fall. Skylt. Skylt. Lyckönskan. Lyckönskan. Dra. Dra. Höra. Höra. Tal. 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 Hungrig. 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 Sten. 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 Mörk. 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 En. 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 Säck. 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 Vandring. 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 Upprörd. Upprörd.
Upprörd. Upprörd. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Tal. Tal. Hungrig. Hungrig. Sten. Sten. Mörk. Mörk. En. Säck. Säck. Vandring. Vandring. Upprörd. Upprörd. Spela in. Spela in. Därför att. Därför att. Tidigt. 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 Förvänta. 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 Lim. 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 Argumentera. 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 Företag. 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 Semester. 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 Ögonblick. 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 Resa. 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 Några. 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 V. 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 Tidigt. Tidigt. Förvänta. Förvänta. Lim.
Lim. Argumentera. Argumentera. Företag. Företag. Semester. Semester. Ögonblick. Ögonblick. Resa. Resa. Några. Några. V. V. Ljus. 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 Publik. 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 Införa. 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 Se. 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 Tyst. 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 Här. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Behöver. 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 Svänga. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Ljus. Ljus. Publik. Publik. Införa. Införa. Se. Se. Tyst. Tyst. Här. Här. Delta i. Delta i. Behöver. Behöver. Svänga. Svänga. Dela upp. Dela upp.
Hata. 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 Klart. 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 Mirakel. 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 Massa. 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 Sova. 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 Betyda. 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 Vänlig. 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 Korkad. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Linje. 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 Hata. Hata. Klart. Klart. Mirakel. Mirakel. Massa. Massa. Sova. Sova. Betyda. Betyda. Vänlig. Vänlig. Korkad. Korkad. Ha kvar. Ha kvar. Linje. Linje. Uttrycka. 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 Räkna. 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 Palats. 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 Förlåtelse. Förlåtelse. Förlåtelse.
Förlåtelse. Slott. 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 Ingen. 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 Kram. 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 Fasten. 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 Något. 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 Bland. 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 Uttrycka. Uttrycka. Räkna. Räkna. Palats. Palats. Förlåtelse. Förlåtelse. Slott. Slott. Ingen. Ingen. Kram. Kram. Fasten. Fasten. Något. Något. Bland. Bland. Galen. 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 Dölj. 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 Förklara. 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 Garn. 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 Andra. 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 Passera. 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 Fjärde. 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 Dubbel. Dubbel.
Dubbel. Dubbel. Mod. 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 Slät. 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 Galen. Galen. Dölj. Dölj. Förklara. Förklara. Garn. Garn. Andra. Andra. Passera. Passera. Fjärde. Fjärde. Dubbel. Dubbel. Mod. Mod. Slät. Slät. Varför? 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 Reparera. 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 Spricka. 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 Känd. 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 Liv. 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 Tabell. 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 Annan. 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 Kök. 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 Elfte. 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 Bra. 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 Varför? Varför? Reparera. Reparera. Spricka.
Spricka. Känd. Känd. Liv. Liv. Tabell. Tabell. Annan. Annan. Kök. Kök. Elfte. Elfte. Bra. Bra. Fel. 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 Bekväm. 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 Flera. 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 Plocka. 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 Farlig. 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 Kommer. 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 Dubbelt. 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 Baseball. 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 Tunga. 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 Tjuv. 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 Fel. Fel. Bekväm. Bekväm. Flera. Flera. Plocka. Plocka. Farlig. Farlig. Kommer. Kommer. Dubbelt. Dubbelt. Baseball. Baseball. Tunga. Tunga. Tjuv. Tjuv.
Paraply. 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 Ovan. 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 Favorit. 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 Fortfarande. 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 Någonstans. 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 Allmän. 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 Salt. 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 Antingen. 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 Dött. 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 Fruktansvärd. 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 Paraply. Paraply. Ovan. Ovan. Favorit. Favorit. Fortfarande. Fortfarande. Någonstans. Någonstans. Allmän. Allmän. Salt. Salt. Antingen. Antingen. Dött. Dött. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Föredra. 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 Kontanter. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Elev. Elev. Elev.
Elev. Duktig. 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 Runt. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Cirkus. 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 Låt. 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 Vana. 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 Föredra. Föredra. Kontanter. Kontanter. Handla om. Handla om. Elev. Elev. Duktig. Duktig. Runt. Runt. Reste sig. Reste sig. Cirkus. Cirkus. Låt. Låt. Vana. Vana. Olja. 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 Traditionell. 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 Oförskämd. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Skala. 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 Bygga. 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 Skall. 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 Vägg. Vägg.
Vägg. Vägg. Slips. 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 Intressant. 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 Olja. Olja. Traditionell. Traditionell. Oförskämd. Oförskämd. Mycket liten. Mycket liten. Skala. Skala. Bygga. Bygga. Skall. Skall. Vägg. Vägg. Slips. Slips. Intressant. Intressant. Perfekt. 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 Basketboll. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Begränsa. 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 Pengar. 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 Läsa. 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 Respekt. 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 Jobb. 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 Utsökt. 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 Sur. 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 Perfekt. Perfekt. Basketboll. Basketboll. Be om ursäkt.
Be om ursäkt. Begränsa. Begränsa. Pengar. Pengar. Läsa. Läsa. Respekt. Respekt. Jobb. Jobb. Utsökt. Utsökt. Sur. Sur. Tandkräm. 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 Stå. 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 Spika. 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 Klättra. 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 Århundrade. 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 Ingenting. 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 Ge. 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 Dator. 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 Utan. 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 Konstig. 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 Tandkräm. Tandkräm. Stå. Stå. Spika. Spika. Klättra. Klättra. Århundrade. Århundrade. Ingenting. Ingenting. Ge. Ge. Dator. Dator. Utan. Utan. Konstig. Konstig.
Arg. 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 Fortsätta. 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 Smak. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Grov. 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 Schema. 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 Lära. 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 Föra. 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 Stad. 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 Funde. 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 Arg. Arg. Fortsätta. Fortsätta. Smak. Smak. En gång. En gång. Grov. Grov. Schema. Schema. Lära. Lära. Föra. Föra. Stad. Stad. Funde. Funde. Klaga. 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 Höja. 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 Tillräckligt. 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 Först. Först. Först.
Först. Uppskatta. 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 Ingenjör. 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 Mot. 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 Bild. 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 Lägga. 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 Spendera. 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 Klaga. Klaga. Höja. Höja. Tillräckligt. Tillräckligt. Först. Först. Uppskatta. Uppskatta. Ingenjör. Ingenjör. Mot. Mot. Bild. Bild. Lägga. Lägga. Spendera. Spendera. Tillsammans. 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 Tryck. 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 Jord. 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 Fyra. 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 Språk. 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 Rörelse. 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 Tidning. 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 Lugna. Lugna.
Lugna. Lugna. Cirkel. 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 Nysa. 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 Tillsammans. Tillsammans. Tryck. Tryck. Jord. Jord. Fyra. Fyra. Språk. Språk. Rörelse. Rörelse. Tidning. Tidning. Lugna. Lugna. Cirkel. Cirkel. Nysa. Nysa. Ämne. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Egen. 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 Potatis. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skrika. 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 Ärliga. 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 Återställa. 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 Fält. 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 Golv. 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 Ämne. Ämne. Bortsett från. Bortsett från. Egen.
Egen. Potatis. Potatis. Skulle kunna. Skulle kunna. Skrika. Skrika. Ärliga. Ärliga. Återställa. Återställa. Fält. Fält. Golv. Golv.